köper du den där hytte-syden-teorin vad det säger för något liksom förr så var det de som inte hade råd att dra på sydenferie som levde hyttelivet medan de som hade pengar drog till syden och snudde det på ett tidspunkt att sydenresan blev billigare och då snudde de rike enten kanske drog ett enda rike så stället så kostade mer eller byggde sig enorma hytter upp på fjället då att det blev en större trend det vart. Riktigt plus att de fick gärna hytte på fjället över sjön och så lejlighet till utlandet. Ja. Plus att de drog till städer som skulle kosta mycket. För hyttekulturen i Norge uppstod och den började ju kanske på slutet av 1800-talet men uppstod mer efter andra världskriget. Och då var hyttene enkla, folk hade dålig råd stort sett och enkla hytter som ofta setre som var byggda om till hytter så en riktig konklusion där. Och 60-talet, husker jag bestemor min var i syden. Och hon var i syden för fattern mor och far ska gifta sig för att lyst att bli brun, hon lyst att bli solbrun. Mm. Och då sägs att bestemor drog till de gifte sig i augusti och bestemor drog till syden och det har vi tull för då var det sol i Norge också. Men det sägs att hon drog till syden för att få en extra fin brunfärg till bröllopet. Det står det i avisen på 60-talet nu drar de fina fruarna drar till syden för att bruna sig och sån det sydenturer blev till på 60-talet i Norge tror jag kanske lite i 50-talet också. Mm. Ja, det blev mer sån allmänt säger efter vart att det Men det var också sånt sånt status kunde dra det och dra till syden och bli brun och sånt då. Ja, det var status att vara brun, solbrun. Och i mellankristia så var det många som drog till Finse och i fjäll i påsken. Ja. Då var det status att råd att dra till en hytte, kanske inte som det ägde själv eller gå från hytte till hytte eller ligga på hytte i fjället. Så det sägs att det stod många folk på Östbanen, alltså Oslo järnvägsstation och så på de solbruna påskesvidde turisterna kommer tillbaka från ferie för det var så uvant att se vanliga människor för då var det många som prövade bli mest möjligt bruna idag så är det många som beskyddar sig mot sola. Mm. Var så stor kunskap om att beskydda sig mot sola och många brukte kanske inte krem heller så det blev väldigt väldigt fick väldigt farge i påsken så det var så statussymbol och det har jag nog med ting som vi har snackat om för tuberkulose var en stor Farsotta hade drept jo mange 6000 nordmenn i året, og var du solbrun så hadde du ikke tuberkulose, for de var jo bleke de her tuberkulosepasientene. Mm. Så, er det sånn sammenheng med D-vitamin og sånt, eller? Jeg tror det. Ja. Og stoffskifte kanskje, og de som det er mer komplisert som så, men det har sikkert sammenheng med det. Mm. Og,